Jag heter David. Jag nickar Blote och jag spelar laget HCBS. Hur går det för dig? Det går ganska bra alltså. Men vi är 5 IRL så vi mixar och spelar med, så det är kul. Har ni spelat så länge tillsammans? Nej, alltså vi mixar bara och spelar Faceit och liknande. Okej. Okay. Hur går det för dig ikväll då? Alltså det går bra. Vi mötte några och vi körde över dem ganska rejält. Det är bra. Ja. Framöver då? Framöver, alltså vi kom ju hit till RZ för att dricka den här Alveran och komma tvåa. Det är liksom vårt mål. Det är vårt mål att komma tvåa liksom, då är vi nöjda. Då vet vi att vi har spelat bra. Okej, bra. Några andra turneringar att sikta på framöver? Nej, det är tvåa på RZ. Det är målet? Ja, det är målet. Det låter jättebra. Det är målet. Någon du vill hälsa till? Ja, mamma, pappa och Alvera-sponsorerna. Och Sitka. Emil Tebo. Ja. Tack så mycket.